God fortsättning! Jag hoppas att julen har varit helt fantastisk för er och fortsätter att så vara. För en tid sedan så började jag att med en film, en filmserie om Bevara Sverige svenskt. Det första avsnittet, det heter Sverigedemokraternas historiska rötter och det länkar jag här under. Bevara Sverige svenskt fortsätter allt jämt att vara intressant. Man kan säga vad man vill, men det står om dem jämt och ständigt. Så sent som idag så läser jag en artikel i Svenska Dagbladet. En artikel om alternativ för Sverige och Sverigedemokraterna. Där bland annat då tas upp hur musiken spelade en viktig roll för den framväxande nationalismen i Sverige. Och då tar man upp Ultima Thule som ett starkt exempel. Och man påtalar då att deras första singel blev sponsrad av, just det, Bevara Sverige svenskt. Utan Bevara Sverige svenskt, inget Ultima Thule. Så enkelt är det. Och lite typiskt så väljer då Svenska Dagbladet att kalla BSS för den öppet rasistiska kampanjorganisationen BSS, Bevara Sverige svenskt. Och därför så tänker jag att vi ska fortsätta läsa i deras program så att i alla fall mina lyssnare vet mycket bättre än gemene Svenska Dagbladet-lyssnare. För BSS var det som la grunden, det här pratar jag lite mer om i den andra filmen, men det la grunden till såväl Sverigepartiet som det som sen blev Sverigedemokraterna. Så att utan Bevara Sverige svenskt så hade vi vare sig haft Ultima Thule och de enorma musikaliska framgångarna som de gav oss. Eller Sverigedemokraterna. Och det här har ju varit jobbigt för många sverigedemokrater. Många vill inte riktigt svara på frågorna. Hur är det med ert ursprung? Var det människor från BSS som låg bakom ert parti? Nyligen så släppte man den här vitboken där man säger att jajamän, det var människor från Bevara Sverige svenskt framförallt som var med och startade den här organisationen, eller det här partiet. Men man går på massmedias linje. Man kör de uttjatade versionerna, det vill säga att det var en rasistisk kampanjorganisation, att det var väldigt obehagligt folkförakt och så vidare. Och därför tänker jag att vi tar vår tid, vi läser igenom det här programmet och sen kan var och en själv tänka och tycka vad de vill. Var det en rasistisk kampanjorganisation eller var det någonting annat? Ni som har tittat på första delen har ju redan konstaterat att det här var inte så farligt. Det var inga fruktansvärda formuleringar. Men vi är inte klara. Tänk om de kommer nu. Tänk om det kommer nu. Det här folkföraktet, utrotningspolitiken och allt det här som man försöker beskylla BSS för. Och vi satte punkt där kapitlet invandrare och utlänningar skulle börja. Så där fortsätter vi. Invandrare och utlänningar. Då den nuvarande invandrings- och flyktingspolitikens förespråkare och vapendragare mer eller mindre avsiktligt blandar ihop begreppen invandrare och utlänningar, hävdar BSS nödvändigheten av att särskilja dessa begrepp. Att skilja klart på invandrare och utlänning. Invandrare är endast de utlänningar i Sverige med permanent visum som själva valt att komma hit för att arbeta och leva med viljeriktningen att anpassa sig efter svenska förhållanden i en positiv anda. Invandrare vill bli svenskar. Utlänningar är utländska medborgare i Sverige med tillfälligt visum som besöker vårt land eller som vistas här av skilda skäl, men inte har för avsikt att etablera sig och anpassa sig efter svenska förhållanden. Utlänningar är främmande gäster. Jag förstår formuleringarna, men jag tycker ju inte om dem. Men å andra sidan är det inte min sak att tycka bra eller illa om det här programmet. Dels för att det egentligen inte är aktuellt. Men också för att det vi ska göra här är att fördjupa oss i vad BSS tyckte och ville. Nästa kapitel heter Praktisk invandringspolitik. Och det är ett punktprogram. 1.
Endast etniskt besläktade människor från kulturellt närstående länder ska principiellt kunna accepteras som invandrare i Sverige. Detta för att förebygga raskonflikter och uppflammande rashat i det svenska samhället. Endast i speciella fall ska undantag här kunna beviljas. Ja, vad ska man säga? Fick de rätt? Har vi upplevt raskonflikter och rashat i det svenska samhället sedan 1980-talet? Ja, det har vi definitivt gjort. Punkt 2. Invandrare ska endast kunna komma in i Sverige sedan de erhållit arbets- och uppehållstillstånd hos den svenska legationen i respektive hemland. Vettigt, rimligt, det vill säga gränserna är stängda. De som kommer hit har antingen svenskt medborgarskap eller tillstånd att komma in sedan tidigare. Väldigt enkelt och smidigt, och jag hade besparat oss enormt många processer. Punkt 3. Så länge arbetslöshet råder här i landet ska svenska myndigheter endast i undantagsfall lämna arbets- och uppehållstillstånd till utländska medborgare. Efterfrågade specialister tillhör dessa undantag och ska i främsta hand kunna erbjudas temporär anställning. Det är väl perfekt. Om människor har bra kompetens, vi behöver dem, så ska de kunna komma hit som landets gäster. Inte för alltid, vi ska inte anpassa oss efter dem, men de är välkomna hit för att arbeta. Mycket välkomna rent av. Punkt 4. Invandrare med utländskt medborgarskap som i Sverige döms till fängelsestraff för grov brottslighet ska beröva sitt uppehålls- och arbetstillstånd och utvisas ur riket på livstid. Svenska regeringen ska sluta avtal angående detta med varje land varifrån invandring till Sverige sker. Vid ansökan om arbets- och uppehållstillstånd ska vederbörande noga upplysas om detta. Också väldigt rimligt. Och då kan man ju också redan från början ha den lilla regeln att du kommer inte få något uppehållstillstånd i Sverige. Du kommer inte få något arbetstillstånd i Sverige om det inte finns ett sånt här avtal med ditt hemland. På så sätt så löser man många av de bekymmer som har varit. Vi har ju massa människor som springer runt i Sverige som är utvisade men som deras hemländer vägrar ta emot. Nuvarande regering vet jag inte riktigt vad de har sagt i detalj, men tidigare regeringar i alla fall, såväl moderata som socialdemokratiska, de har ju stenhårt kört på det här att det får vara så. Kommer man hit och blir utvisad och ingen tar emot dem, så får väl de vara kvar. Väldigt viktigt att man vill ändra på det och att det bör ändras på. Tänk om det hade ändrats på det där på 80-talet när man skrev BSS-program. Punkt 5. Invandrare med utländskt medborgarskap som i Sverige döms för lindrigare brott kan efter avtjänat straff eller erlagda böter söka svenskt medborgarskap. Var vid tiden före och under straffets avtjänande ej räknas personen till godo. Också väldigt, väldigt rimligt. Säg att det är 8 år eller 5 år. Det har skiftat lite grann. Det framkommer här vad BSS vill ha. Men säg att det har gått ett antal år och en människa har begått massa småbrott. Och sen, nu är det svensk medborgare och så kan de fortsätta begå sina brott utan risk och utvisas. Begå grövre och grövre brott. Det är ju vidrigt. Det är ju mycket smidigare så här då. Begår du ett litet brott, ja, men visst. Du kan fortsätta söka svensk medborgarskap. Men det kostar. Det kostar den tid du redan har varit här. Du börjar om från början på din ansökningsprocess. Punkt 6. Invandrare som i riket vistas i 7 år och därvid arbetat under minst 4 år samt fullgjort sina skatteskyldigheter och upprätthållit en allmänt hedersam vandel kan erhålla svenskt medborgarskap efter att ha uppvisat nöjaktiga kunskaper i svenska språket, i tal och skrift. Invandrare från de nordiska länderna ska emellertid kunna erhålla svenskt medborgarskap redan efter 3 års vistelse i riket. Därvid 2 år i förvärvsarbete med fullgjorda skatteskyldigheter. Ja, vad ska man säga? Det är bra. Det är mycket bra. Och den uppmärksamma noterar ordet vandel som dyker upp här. Har Sverigedemokraterna rent av läst igenom BSS-program
inför att de satte sig för att förhandla på Tidö slott. Kanske, men ganska mycket som ni märker även utan just vissa ord av det som BSS säger är sånt som finns i Tidöavtalet. Nu finns det ju de som hävdar bestämt att Tidöavtalet är rasistiskt, men jag är tveksam på den punkten och jag menar att BSS program inte heller var det. Punkt 7. Invandrare ska ha samma sociala skyldigheter och rättigheter som svenskar, varken mer eller mindre. Med ett viktigt undantag. Invandrare utan svensk medborgarskap ska ej ha rösträtt till riksdagsvalet. Därav följer att värnplikt ej heller kan avkrävas dem. Ja, här är det ju i princip svensk lag som man förespråkar. En lag som jag kan tycka är för mjäkig. Jag tycker inte invandrare ska kunna rösta i kommunalval till exempel. Men nåväl, det här är det de skrev. Punkt 8. Uppehålls- och arbetstillstånd för utlänningar ska maximalt ges för ett år i taget. Och därefter förnyas efter särskild prövning. Utlänningar som uppehåller sig i Sverige utan gällande uppehållstillstånd eller arbetstillstånd ska omedelbart förpassas ur riket. Punkt 9. För utlänningar som ingått äktenskap med svensk medborgare eller ingått seriös familjebildning ska särskild hänsyn tas beträffande uppehålls- och arbetstillstånd. Ja, man ska kunna åka utomlands, träffa den stora kärleken och få med henne hem i BSS drömsamhälle. Inte så rasistiskt dock, kan tyckas. Men väl vad de skrev. Punkt 10. Inga utlänningar, utom främmande staters representanter, anställda i utländska dotterbolag i Sverige, forskare, specialister, fackmän och gäststuderande, ska kunna sammanhängande vistas i riket i längre än 3 år. Med undantag för dem som skaffat sig familjeanknytning här i landet. Uppehållstillstånd ska ej förnyas åt utlänning som är arbetslös mer än 3 månader eller saknar medel för sitt uppehälle. Ja, men väldigt rimligt. Tänk vad många tiggare till exempel vi hade sluppit på gatorna om det var så här, och väldigt många andra också. Väldigt många andra också. Men en väldigt rimlig punkt som utgår ifrån vad som är bäst för det svenska folket. Någonting som väldigt sällan eller i princip aldrig hörs i den offentliga debatten om invandringen idag. Idag talas det nästan bara om vad är bra för invandrarna. Hur ska de integreras? Hur ska de komma in i samhället? Hur ska de få det så bra som möjligt? Hur ska de lära sig det svenska språket? Hur ska de må bra? Det talas inte om hur ska vi ha en invandringspolitik som gör att det svenska folket mår bra. Det är ju det som är intressant och det var ju det som BSS någonstans var ute efter i det här programmet. Punkt 11. Ingen statligt eller kommunalt ekonomiskt stöd ska utgå till invandrarorganisationer, invandrarpublikationer eller utländska föreningar och klubbar. Bra och enkelt. Därför att vill de ha sina föreningar. Nu skulle någon kanske reagera på det här. Ja, titta här. De vill inte ens tillåta invandrare och sluta sig samman i en förening. Men det vill de visst. Eller vill, men de tillåter, de accepterar. Det de säger är att det ekonomiska stödet från samhället ska inte gå dit. Det ska gå till andra saker. Invandrarna kan sammansluta sig bäst de vill. Men då kan de själva bekosta det. Det ska inte betalas några källarmoskéer eller bosniska föreningar eller någonting annat. Utan de får klara sig själva. Väldigt rimligt och väldigt enkelt och så borde det vara. Rasistiskt? Nej, definitivt inte. Och någonting som man kan sakna i till exempel Tidöavtalet, någonting som borde varit med. Vi går vidare. Gäststuderande i Sverige. 1. Antalet studerande utlänningar vid svenska universitet, högskolor och andra högre läroanstalter måste radikalt minska. Kvotering ska införas så att antalet utländska studenter inte får utgöra mer än 5% av det totala antalet studerande vid varje läroanstalt. Varvid inte ska inräkna studerande från våra nordiska grannländer och utbytesstudenter. Punkt 2. Gäststuderande i Sverige får teckna privat sjukförsäkring
för att vid sjukdom kunna erhålla läkare och sjukvård i riket. Ja, båda de här är ju rimliga, men vi fortsätter så pratar vi om det till slut här. Punkt 3. Gäststuderande i Sverige ska själva bestrida sitt uppehälle. Men i vissa kvalificerade fall kunna erhålla studielön genom statliga stipendier. Punkt 4. Varje gäststuderande måste förbinda sig att efter avlagd examen lämna Sverige. Då fast anställning här ej kan anskaffas på meritbasis. Punkt 5. Gäststuderande, liksom utlänningar, får ej i Sverige själva arrangera politiska demonstrationer. Men om politisk verksamhet bedrivs, ska detta ske i föreningar och klubbar där protokoll ska uppgöras och vara underkastad offentlig insyn. Punkt 6. Skälet till att antalet utomnordiska gäststuderande radikalt måste minskas är följande. A. I den ekonomiska krisens Sverige, med ständigt växande budgetunderskott och mångmiljardskulder till utländska långivare och där återstramning inom den offentliga sektorn krävs i allt större omfattning, har vårt land helt enkelt inte råd med att låta tiotusentals främmande studerande ta upp dyrbara platser vid våra högre läroanstalter. B. Det stora antalet utländska gäststuderanden med obefintliga eller bristfälliga kunskaper i svenska språket bidrar till att göra den högre undervisningen ineffektiv och ofta kvalitativt undermålig också för de svenska studenterna. Detta är ett allvarligt slöseri med det dyrbaraste kapital vårt land har, den studiebegåvade ungdomens utbildningskvalitet, såsom en investering i landets kulturella och ekonomiska tekniska framtid. C. Till detta kommer självfallet att det nuvarande stora antalet utländska gäststuderande upptar dyrbara platser för studieintresserade svenska ungdomar. Ja, lite grann kan man ju tänka att tiden har gått, åren har gått. Idag så sker större delen av, i alla fall på många högre skolor, så sker större delen av utbildningen på engelska. Och det är inget större bekymmer för de flesta studerande heller, i och med att de flesta kan prata engelska och läsa. Men i det stora hela så har de ju helt rätt. Svenska studieplatser måste ju i första hand gå till svenska elever. Eftersom att det är vi som bekostar det. Det är svenska skattebetalare som betalar det här. Nu har man börjat ändra lite grann på det här och exakt hur det ser ut just nu kommer jag faktiskt inte ihåg. Det har varit diskussioner om att utländska studenter själva ska betala sina studier och sådär. Och kanske hade det varit en lösning för att få ner antalet lite grann. Men annars så är det faktiskt rimligt att man satsar på de svenska studenterna och jag tycker i det stora hela att den här punkten är rimlig. Sen kommer vi till punkten som heter flyktingpolitik. Sverige bör själv fallet tar emot ett begränsat antal flyktingar och under vissa förhållanden vara flexibel nog att kunna öka antalet flyktingar till vårt land. Detta kräver humaniteten och anständigheten. Men Sverige bör endast ta emot med de nordiska folken etniskt besläktade flyktingar från närbelägna totalitära stater som de baltiska länderna, Polen, Ryssland, Östtyskland och Tjeckoslovakien, då dessa har rimliga förutsättningar att kunna assimileras i Sverige. Ja, det är ju skrivet under en period, ska vi komma ihåg, våra yngre tittare, när vi hade Sovjetunionen, när vi hade ett kommunistiskt förtryck runt om i Europa, där det fanns människor som flydde från, för sina liv från kommunismen. Och det var ju då dessa människor som BSS i första hand ville hjälpa. Kvotsystemet som grund för flyktingpolitiken avskaffas och ersätts av en situationsanpassad flyktingpolitik. Bra. Endast i undantagsfall ska Sverige ta emot flyktingar från utomeuropeiska länder, då dessa flyktingar från främmande kultur har sämre eller inga förutsättningar att akklimatisera sig i vårt land. Det är till exempel fullständigt felaktigt och missriktat att låta politiska flyktingar från Chile och Argentina komma till Sverige.
När det i Sydamerika finns gott om spanskspråkiga länder med närbesläktade kulturer. Och i Europa ligger Spanien självfallet närmast till att ta emot dessa flyktingar. Rimligt argument, kan man tycka. Beroende på vad man är ute efter. Man kan ju tänka så också, att det BSS var ute efter var att kunna behålla Sverige ungefär som det var. Där människor förstår varandra, man har samma, eller väldigt i alla fall liknande traditioner. Där man kan ta ledigt på samma perioder och fira samma högtider. På den här tiden så fanns det ju dessutom bara ett par tv-kanaler, så att man hade ju samma intressen på så väldigt många sätt. Man tittade på samma tv-program, man firade samma högtider, man gjorde samma saker, man hade semester och åkte ungefär till samma resmål och så vidare. Det kan låta väldigt tråkigt, men det var också väldigt tryggt. De som ville förändra på det här hade ju en dröm om någonting annat. Att det mångkulturella samhället skulle lära oss en himla massa saker. Att vi skulle se på hela världen på ett annat sätt än vad vi hade gjort. Vi skulle förstå omvärlden ifall omvärlden kom hit. Som jag sett så menade BSS att det här snarare riskerar att skapa raskonflikter, etniska konflikter av olika slag. Och jag vill ge dem rätt. Jag vill mena att det var ju så det blev. Det blev... Vi har ju senast nu då de så kallade påskkravallerna, korankravallerna runt om i landet, där utlänningar, eller ja, i många fall till och med andra, tredje generationens invandrare, gick ut på gatorna för att stoppa möten när Paludan skulle bränna koraner. Och poliser och, ja, framförallt poliser var det som fick stenar och annat kastade på sig. Målsättningen var väl att angripa Paludan, men man nådde inte fram. Och sånt här fanns inte förr. Överhuvudtaget inte. Utan det här är ju någonting som har skapats av mångkulturen. Och det här var någonting som BSS såg. Det här kommer att hända, medan de övriga, Expressen, Dagens Nyheter, Sveriges Television, politiker från samtliga riksdagspartier, menar att så här kommer det inte bli. Utan vi kommer ha det så himla bra tillsammans. Det är ni i BSS som är dumma, onda rasister som försöker stoppa det här fantastiska vi håller på att bygga. Men det fantastiska bygget, det blev bara skit. För politiska flyktingar i Sverige ska dock gälla samma grundregel som för utlänningar och gäststuderande. Innan de har blivit svenska medborgare ska de ej åtnjuta samma politiska rättigheter vad gäller rösträtt och demonstrationsaktivitet som svenskar. Och det här är också rimligt. Man ska inte komma till Sverige och bedriva politik, utan man ska komma i, om man har som syfte och målsättning att jag vill bli svensk medborgare, då ska man komma hit och arbeta stenhårt för att passa in och anpassa sig. Sen när man har fått sitt svenska medborgarskap genom att man har visat upp en välkunnighet på en lång rad områden, då kan man också börja lägga sig i den svenska politiken. Men att komma hit och direkt börja demonstrera mot hemlandet och så vidare, det skapar bara kaos och splittring. Vilket återigen BSS såg och vilket vi återigen ser idag. Den nuvarande utlänningslagen måste upphävas. Utlänningar av utom europeisk härkomst, oavsett om de är medborgare i länder som USA, England, Frankrike eller Portugal, ska inte släppas in i Sverige som politiska flyktingar, utan avvisas vid gränsen. Eller i ömmande fall erhålla tillstånd för transit i väntan på att förflyttas till annat land. BSS förordar denna realistiska flyktingpolitik framför den nuvarande godtyckliga av flera skäl. De främsta är följande. 1. Det gäller att skydda Sverige från mängder av inbördes olikartade och politiskt snedstreck etniskt rivaliserande flyktinggrupper, vilka utgör en instabil faktor, ett orosmoment i varje land, men i synnerhet i ett så jämförelserikt folkfattigt land som Sverige. 2. Utöver denna säkerhetspolitiska och polisiära ordningsaspekt finns det även en humanitär som måste beaktas. Det gäller att skydda svenska medborgare, invandrare, utlänningar och gäststuderande från möjliga uppkommande våldsalstrande oroshärdar. 3.
Det gäller att reducera de sociala svårigheterna till ett minimum för att kunna bemästra dem. 3 väldigt bra och enkla punkter. Är det bra för Sverige? Nej. Nej, men då gör vi inte så. Är det bra för Sverige? Ja, då gör vi så. Strunta i alla andra argument. Strunta i att prata om vad som är bra för andra folk. Vad som är bra för dem som vill komma hit. Vad som är bra för dem som kanske inte ens vill komma hit. Vad som är bra för dem som kommer hit ändå. Tänk bara på vad är bra för Sverige och svenskarna. Då blir det en trygg politik. Och då kan man skapa ett tryggt samhälle. Istället för det splittrande samhället som vi har fått. BSS såg och visste. Men tyvärr var de ganska ensamma. Utöver denna restriktiva flyktingpolitik som är mest human därför att den är realistisk, bör Sverige satsa på mer än hittills att bistå de talrika flyktingarna överallt i världens flyktingläger genom att uppmuntra och understödja ideella frivilliga organisationer som Röda Korset, Rädda Barnen med flera. Samvetsömma vapenvägrare skulle till exempel kunna erbjudas tjänstgöring i dessa ideella organisationer. Detta är en stor humanitär gärning. Med anledning av ovan framförda skäl ska Sverige återta sitt undertecknande av FN:s flyktingkonvention. Ja, jag tycker det är jättebra rakt igenom från början till slut. Satsa på att hjälpa de flyktingar som finns i närområdet. Det fanns fler då. Idag har vi Ukraina till exempel, där det finns människor som behöver hjälp. Och vill man sedan hjälpa flyktingar från andra håll och kanter i världen, så finns det flyktingläger där de befinner sig. Och dit kan vi skicka hjälp genom att stödja till exempel Rädda Barnen och Röda Korset. Och då kan vi ta företrädelsevis vapenvägare som kan åka dit och hjälpa dem. Så blir alla glada. Sen kommer en annan fantastisk punkt här som heter repatriering. Svenska staten bör energiskt understödja repatriering av invandrare från etniskt och kulturellt främmande länder och av dem som inte kan anpassa sig till svenska förhållanden. Omsorgen om folket kräver detta. Repatriering innebär att sådana invandrare och utlänningar återvänder till sina hemländer för gott. Men det kan även betyda att dessa föredrar att flytta till något annat land där de anser sig ha större förutsättningar att akklimatisera sig. Självfallet ska denna repatriering ske med all den medmänsklighet, varsamhet och hänsyn som erfordras ur moralisk synpunkt. I samförstånd med myndigheterna i invandrarnas/utlänningarnas hemländer ska detta ske. Svenska staten bör, efter behovsprövning, bidra till resekostnader och då det är möjligt bidra med anskaffning av anställning. Fantastiskt! Skicka hem dem bara, sa man då. Säger man alltjämt sedan dess. Sverigedemokraterna idag talar om en frivillig återvandring. Den var mer tvångsartad på BSS-tid. Alternativ för Sverige har väl också anammat med den här tvångsartade återvandringen. Och med tiden, ju fler och fler främlingar som har kommit till Sverige, ju mer nödvändigt har det blivit. Så att som Sverigedemokraterna backa undan lite grann steg för steg från den här punkten i takt med att det har blivit värre och värre, det är ju rent av korkat, för att det är nu det verkligen behövs. Ja, och där tänkte jag stanna den här gången. Det finns material för en film till. Vi ska fortsätta läsa. Vi ska läsa ut hela BSS-program och sen ha en liten sammanfattande diskussion om vad det var Bevara Sverige svensk tyckte och tänkte. För att det är ju också så, och det ska ju ärligt sägas, att ett program är ju alltid bara ett program. Man kan inte bara läsa Socialdemokraternas program och tycka att man vet vad sossarna vill och tycker. Man kan inte bara läsa Sverigedemokraternas program och veta det. Utan man måste se hur de agerar. De partier som sitter i riksdagen måste man se hur agerar de där. De partier som finns i Europaparlamentet, vad gör de på den plattformen? Men också, vad skriver de i sina tidningar? Vad skriver de till sina medlemmar? Vad skriver de i debattartiklar?
Vilka är medlemmar? Hur för de sig? Och så vidare. Det finns mängder av saker att diskutera. Inte bara ett program. Men ett program är ändå grunden. Det är ju det man läser och går med i en organisation. Utgår jag ifrån. Jag hoppas det. Att människor gör så. Läser programmet innan de går med i en organisation. Eller i ett parti. Så vi ska fortsätta med det. Jag avrundar därför här. Sprid den här filmen så att fler får veta vad BSS tyckte, vad är Sverigedemokraternas rötter? Är det här en rasistisk kampanjorganisation som till exempel Svenska Dagbladet hävdar? Eller är det någonting annat? Och vill ni så får ni jättegärna stödja mig i den informationssatsning jag gör. I mina försök att nå ut till människor och påverka dem på olika sätt. Du stödjer mig dels genom att följa mig på sociala medier. Rätt vad det är så kanske jag försvinner härifrån YouTube. Då kommer jag göra filmer någon annanstans. Det kommer jag berätta på de sociala medier jag finns på. Rätt vad det är så försvinner jag från det ena eller andra sociala mediet också. Så följ mig på några stycken så ser ni vart jag finns. Det finns en lång lista här under där jag visar upp var jag finns. Du får också väldigt gärna stödja mig. Det är hårda tider. Jag förstår att många inte kan det. Du som kan, gör det väldigt gärna. Det är hårda tider för mig också. Så hjälps vi åt och ser till att nå ut till så många som möjligt med den här informationen. Med det så tackar jag för nu och hoppas att mellandagarna blir helt fantastiska för er. Så hörs vi och ses snart igen. Ha det så bra!